De bästa hamburgarna kräver de bästa ingredienserna. Jo, det ser bra ut i reklamen för Burger King. Köttet grillas över öppen eld. Det talas om smak, färskhet, strikta kontroller och passion för kvalitet. Men verkligheten är ofta en helt annan. Hamburgare vi serverade till gäster kunde ha märgligt bröd, flera timmar gammalt kött. Kan det vara kyckling som har blivit för brun? Jag slutade för att jag kunde inte stå för det snusket som pågick i köket. Vi har haft råttor på restaurangen. Maten var ju dålig, men vi sålde den ändå. Hamburgerkedjan Burger King har växt snabbt och har nu mer än 100 restauranger i Sverige. Vad kunderna inte vet är att kött märks om och kan ligga färdigstekt i många timmar. Det första man läser när man börjar i kök, det första man gör när man kommer in på morgonen är att du går igenom kylen. All mat har en liten markering på sig där det står att den går ut. Och det första man gör då på morgonen är att man byter ut de här markeringarna. När man grillar kött så har vi ett skåp för att hålla köttet varmt. Så man trycker igång en knapp och sen efter en tid så klickar den här djur när köttet har legat tillräckligt länge i värmeskåpet och då ska slängas. Men istället för att kasta köttet så klickar man om på timern och så låter man det ligga kvar. Och det kan ju leda till att det ligger där i flera timmar. Det kunde vara hamburgare, chicken nuggets, chili cheese topsar också. Sen lökringarna, de kunde ligga där i flera timmar och sen serverar vi det. Enligt restaurangernas egna regler ska varje hamburgare vara märkt med tiden den ska kasseras. När vi själva testade fick vi för gamla burgare på 9 av 10 restauranger. Den var för gammal. Den skulle ha slängts. Helt rätt, precis. Här ligger färdiglagad kyckling i ett värmeskåp. När klockan räknat ner till 0 ska kycklingen kasseras. Men en anställd trycker bara tillbaka timern och låter maten ligga kvar. Kycklingen såldes sedan efter 2,5 timme. Vi har pratat med 14 anställda och före detta anställda på flera olika restauranger. Alla vittnar om stora brister med hygienen. Några exempel. Man plockade upp mat från golvet och serverade det. Fanns det kött klart så tog man det. Ingen visste hur gammalt det var. Folk har varit på toaletten, kommit tillbaka och inte tvättat händerna. Den dagen jag sa upp mig så kom jag till jobbet och ser att den här glassmeten som man gör glass och milkshake av ligger i vad vi använder som soptunnor i kassalinjen. Och de håller på att göra rent maskinen. Sen så har jag bytt om och kommer ut och då ser jag att de står och häller i den här smeten igen i den rena behållaren från soptunnorna. Rakt ner och står igång maskinen. Kedjans interna kontroller ska vara oanmälda, men via en chattgrupp varnar restaurangerna varandra för inspektioner. Då var det ju storstädning som gällde av allt. Och så fick man springa och gömma gammal mat. Sen så när inspektionen var färdig tog man tillbaka det och serverade det. Vad vi gör är att vi sätter på en teater och så tar vi in alla cheferna så får de jobba istället och så följer vi alla regler så som de ska göra. Sen när inspektionen är över så går vi tillbaka till det normala igen. Via en PR-byrå har vi kontaktat Burger Kings ledning som inte vill ställa upp på intervju. Istället får vi ett skriftligt uttalande. Företaget skriver att de påbörjat en granskning av alla restauranger och utbildning av personalen för att säkerställa rutinerna. Det här uttalandet finns i sin helhet på Aftonbladet. Tipsa 200 sekunder.